3225, ett radioaktivt preparat sönderfaller så att efter 60 år återstår 25% av den ursprungliga mängden. Vilken årlig minskning i procent är detta? Hur mycket återstår efter 30 år? 60 år då, så har vi gammalt värde, ett nytt värde, inte gammalt värde. Nytt värde är lika med gammalt värde multiplicerat med förändringsfaktor upphöjt till 60. Ska vi titta på om det är 1 då eller 100% från början. Det blir 0,25 bara som är kvar, alltså 25%. X upphöjt till 60, inte 20. Så om vi tar upphöjt till 1 och 60 delar. Så får vi, min räknare där, 25 upphöjt till 1/60. Det där är 60. Så får vi 0,977 är x. De tar varandra där, eller det blir 1, så x är lika med 97,7%. Så från 100% den sänks till 97,7% och det är 2,3%. Så sänkningen, vilken årlig minskningen? Det minskning med 2,3% per år. Så för att det här är A. För att svara på B, då har vi nya värde är lika med gammalt värde multiplicerat med förändringsfaktor upphöjt till 30 den här gången. Så nytt värde är lika med gammalt värde, har vi börjat med 1 bara, och förändringsfaktor är 0,977 upphöjt till 30. Kan du räkna den? En räknare. 0,977 upphöjt till 30. Så får vi 0,498 ser vi. Så nytt värde är 0,498 eller 49,8%. Som är kvar, eller ungefär hälften då.